morgon. Idag är det Alvas femårsdag, så idag ska vi börja dagen med att gå in och sjunga och ge en liten present. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viskar och leva ut i hundrade år. Ett fyrfarig lever för Alva. Hon lever. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Grattis älskling! Grattis! Mamma kan ta skrattet som inte så mycket skrattar. Ja, vad var det för något? Det är en dinosaurie. Det är en platta. Aj. Äter den. Ska du läsa bordet? Vad är det för siffror där? Hur många år fyller du? Jag vet inte. Jo, hur många år fyller du då? 5 år! Stora tjejen! Det står stort grattis på din femårsdag, vår älskade prinsessa. Vi älskar dig mer än något annat. Du gör hela vårt liv. Puss och kram för mamma och pappa. Den är lika samma. Ja, fast en är blå och en är rosa. Det är byxor och en tröja. Byxor och en fin tröja till. Till skrulla. Till dockan. Små strumpor. Hur kan jag få den här? Ja, det får vi se sen när du har kommit hit. Blommor var det där inne, va? Nej, det var nog inte till dig. Nej. En blomma för pannplåta. En blomma för pannplåta, ja. Den klänningen tänkte att du kunde ha på kalaset sen ikväll. Var det fin? Vill du ha den på kalaset sen? Jag gick på pärlplattan. Oj, fick du ut i foten då? Nej. Jag tar upp
ju massa olika penslar som du kan ha när du målar med vattenfärgen. Den är jättetung, jag tror inte du orkar. Jag tror pappa kan filma in det så. Hur känns det att fylla 5 år nu, Ralve? Bra! Känns det bra? Kul! Vet du vad vi ska göra nu? Nu ska ju pappa åka till jobbet. Men du och jag är ju lediga idag. Så vi kan ju ta det lite lugnt nu. Och sen ska vi fixa grejer till ditt kalas. Nu förbereder vi lite mat. Vad är det du ska göra, eller? Marie, kommer du ihåg vad du ska göra med? Bra, duktig du är. Och här har vi vår hjälpreda. Hej! Hej, här är jag! Vilken paj håller du på med nu? Nu ska det bli tacospaj. Kommer du ihåg hur många pajer vi skulle göra, eller? Nej, 4 pajer idag. Ja. En kycklingpaj, en rödpaj, en tacospaj och en ostpaj. Men nu får jag inte 4 år, men igår var jag bara 4 år, men då är jag så. Och då är du 5 år, igår var du 4 och idag är du 5 år. Stora tjejer! Nu har vi gjort pajerna, så här blir de. Kycklingpaj, tacospaj. Paj, apelsinpaj, och skinkostpaj. Och nu håller Alva och mormor på att göra tårta. Hur blir 2 stycken enhörningstårta där, Alva? Jag är 5 år. Vad sa du? Jag är 5 år, ja. Nu är våra tårta klara. Och kolla på den här, den är för gul. Och den här. Ja, sen har du gjort dem, eller? Ja. Vad duktig du är. Ja. Vad fin du är, Alva. Är du kalasfin nu? Oj, ramlar du? Happy birthday to you. Oj. Nu har vi haft kalas. Ska du visa alla dina fina grejer du fått, eller? Ja. En Elsa-keps. Elsa-keps. Och en Elsa-väska. Och en Elsa-glasögon. Vänta, får jag se väskan lite. Titta, vad fin. Och en sån här. Ja, det är som man ska skjuta med bollen. Alltså, du vet ju inte vad bollen är, men... Och så har du fått en liten hund. Mm. Och en sån här häst. Så ser man om man ser kanockorna.
Och så har du fått smink till dockan, eller till sminkdockan. Och så har du fått här. Mm. Pärlplattor. Och spel, och massa kläder. Massa klänningar, du gillar ju klänningar. Och de här var ju fräcka, de här uggarna. Det här glaset var ju fräckt. Och den har du fått. Ja, vi kan fixa det snart. Är du nöjd nu då, Alva, med alla presenter du fått? Ja, jag kommer upp på vår kanal. Här är mycket så bra. Hon kommer på den här videon. Tack! För att tittarna. Och det är 90 glatt. Puss och kram! Hej då!